God morgon, god morgon, god morgon. Nu är det onsdag 17-18 april tror jag, så det är fett oklart. Jag vet faktiskt inte när det är. Och vi ska tvätta ansiktet och förbereda oss för en skola. Vi ska äta lunch. Ha pedagogiska, gråta på naturprov. Men det kommer gå att funka alldeles för magnifikt och utmärkt. Så att häng med på en ny vlogg och god morgon, god morgon. Jag älskar så här för typ en halvtimme, 40 minuter. Ja, men det var strålande solskin, det var jättefint och jättevackert. Man bara, åh, vilket fint och vackert väder. Och nu man bara, hallå? Hallå? Solen? Nej, nej, det ska vara moln överallt, men det är fortfarande varmt. Alltså det är inte så här, åh jävlar, nu ska jag på mig shorts varmt, utan jag fryser inte utan på mig rocken, vilket är nice, nice. Nej, just nu ångrar jag att jag inte tog vax i håret och bara, nej men jag klarar mig med bara hårspray. Och sen bara upptäckte jag ändå att det bara, det blåser som av den som ni kan se. Och då kanske det borde varit bra att ha haft vax också. Men vad är det om 100 år? Jag är på väg till skolan, ska lämna väskan och så. Och förhoppningsvis så kommer jag inte behöva gå ensam till matsaff. Eftersom jag tog ett tidigare spårvagn så kommer jag komma tidigare vad jag brukar. Då ska vi gå till Halvars för att testa de nya smakerna. Eller jag ska testa de nya smakerna för jag är lite fet och lycklig, men det måste man vara ibland. Och så Linnea var med för att hon vill ta lite slick. Hon måste så här offra sig för sina vänner, som man säger. Yes. Men så kollar hon sina nya goda smaker för i år. Hej, jag vill ha en gammeldags med en cola fizzy dizzy, en cola, nej, en kula kokos, en cola, nej, en kula chokladcookie. Ja, det blev en sån här. En gammeldags för vi ska vara feta lyckliga med en cola fizzy dizzy, kokos och chokladcookie. Jag tror det blir nice, men vi märker som det är klitt. 10 just 10. Nej, men jag känner såhär, man får spåra lite såhär första gången med det här. Så det kanske blir lite mer glass än planerat och tänkt. Jag tänkte bara, vi tar en kula bröleva, ta en halvars mums. Jag bara, okej, vi tar en halvars mums. Det var jättegott och jättenice. Dock så var jag så förvirrad som ni hörde. Jag råkade säga en kola, en kula. Så jag råkade få helt fel smak. Men så fick någon såhär saltkola istället. För den jag ville ha, men jag kände såhär, vad gör det här med 100 år? Efter naturprov, det var så hemskt. Så sista 15-20 minuter satt jag ensam med lärare, vad var jag kvar? Jag är klart godkänd, men mer än så, det vet jag inte riktigt. Men nu ska vi hem, mysa lite mamma innan vi ska iväg på vår sån här kostymkväll på Sandströms. Så det blir nice. Så märker man om jag köper en kostym ikväll eller inte. Alltså känner ni bara lyckan? Det är sol, fåglarna kvittrar, det är varmt, det är skönt. Alltså det är typ för varmt för den här jackan, men annars kommer ju mamma och äter på mig och typ bara, Fredrik, du fryser. Jag bara, nej mamma, jag fryser. Hon bara, jo det gör du, fryser, jag vet att du fryser. Man bara, men mamma, det gör jag inte, chilla. Så alltså, det här är varmt, det är mysigt, det är sommar, det är sol. Och man bara njuter här av livet, vilket är hur skönt som helst. Och sagt, nu på väg hem ska mysa lite med mamma innan vi åker på vår så här kostymprovarkväll, vilket jag tror blir nice. Det är dock fett oklart vart mamma är. Jag bara, vi kommer hem och ska mysa lite med mamma som jag åker. Jag har varit hemma kanske typ snart ish en timme och kanske kommer åka om typ en timme eller något sådär. Men mamma finns ingenstans att synas till. Man bara, hallå mamma, vart är du? Men mamma är någonstans. Fett oklart vart, men jag vet inte vart än. Men någonstans i alla fall är mamma. Förhoppningsvis. Eller så har hon glömt bort att vi ska ha det här mötet. Vi är på väg till Sandströms nu för att vi ska på den här kostymgrejen så att man vet vad man ska prova. Vi ska testa lite. Vi märker sig om det blir en skjorta köpt eller inte. För som sagt, alltså, jag har aldrig ätit en skjorta. För som sagt, i nian då tog jag pappas så här gamla skjorta. Den var ju väldigt, väldigt, väldigt fick jag förstå mig, alltså, vad jag gjorde där. Men nu så här istället så har man ju en skjorta som ska passa bättre in och här finare och bättre så att det blir så här mer som man själv är, för alltså, jag vet typ ingenting om skjortor, alltså verkligen ingenting. Så då är vi framme här vid Sandströms där vi ska gå in och ha lite kostymis ikväll. Då kan vi inte vara mamma med på film så att I respect that, men här är Sandströms i alla fall så att det blir mysigt och nice förhoppningsvis. Så vi har varit på Sandströms och vi har varit lite hoppat och det var så, alltså hon som hjälpte oss var så trevlig, hon var verkligen serviceinriktad, hon var jättekort och därför blev det så här kärlek och värme, så här väldigt kompakt och intensiv. Men vi sa att vi köpte kostym, byxor, skjorta, allt. Alltså allt är fixat och kirat till student och barn, vilket är nice. Så man slipper vänta på sånt sen. Oj, det är grant. Jag har bara missat. Men som sagt, det är jättenice att ha det redan fixat och klart. Och som sagt, mamma vill inte vara med idag. Då ska hon inte bara vara med. Men
Nu ska till kyrkan, har det mysigt i parken, vi ska picknick. Dock som att sitta en baldejt, det är ju det stora problemet. Men jag tänker inte gå ensam, för då blir man... Och vad är det där för ljud? Jag har ingen aning om ni hörde, men det var något konstigt bara... Whoop, whoop, ljud. Ska vi ut på kyrkjack? Nu ska vi ut på kyrkjack. Vart kan kyrkmänniskorna gömma sig? Det är fett oklart. Det är massor människor, eller massor och massor, men... I don't see any kyrkmänniskor, så att de är någonstans, men... Vi ska ut på kyrkjakt. Ja, men jag ska på balen, men det är att jag har typ 5 dejter att välja mellan. Och jag bara, vem ska jag ta? Nej, men jag har lite, alltså jag har väldigt olika mycket val här i livet. Många olika, många bra, vissa dåliga. Läger som är den 15:e. Ja, det kanske vi har, jag har ingen. Nej, men jag är det bara... den 15:e? Jag har ingen koll. Vi har hittat kyrkmänniskor som kom dit. Jag fick stå och vänta en hel halvtimme och bara... Frys fel! Nej, jag ringde och sa bara, men jag kommer, och det är bara, men vi kommer, jag bara... Nej, det stod i Vasaparken, jag var i Vasaparken, så att jag är rätt. Och jag väntar och längtar till fika, för jag har inte ätit lunch klockan 11. Vad är det för fel på dig? Men jag har inte haft tid, jag har hoppat kostym idag. Tjenare. Viking hinner ju köra upp sin andling om du kommer först. Jag är fyr, kör fyr. Kom igen, det går bra. Kom igen, det är snart. Doj mig. Nej, jag har inte gjort det här. Nu är det bra. Kom igen. Vänta. Det här blir roligt. Vinst. Kom igen nu. Ska man vara orolig? Nej. Jag litar på det. Det är ingenting farligt. Är det någonting jag eventuellt allergisk mot? Vi har inte fått in några allergier. Men du säger okay. Bara efteråt. Ja, jag är helt dålig på att berätta vad jag är allergisk mot. När vi har ätit så säger jag, just det, jag är allergisk mot det här. Ja. Jag känner lukten av någonting. Okay. Fredrik, öppna lite. Nu kan du stänga lite. Jag tror jag vet vad det är. Ja, men ska vi visa fram? Skulle vara upp. Vinäger. Vi är redo. Det innehåller vinäger, men det är italiensk salladsdressing. Italiensk salladsdressing. Mycket äckligt. Jag tycker vi har som så här. God morgon. I skolan. Ja, Maja. Man blandar skolmaten. Det är bara du, Maja, som blandar din egen curry. Kycklinggryta som curry. Men din egen blandar man väl? Ja. Nej. Jag fattar dock inte riktigt vilket lag som vann, men vad är det här med 100 år? Dock känner det värst under någon av tävlingarna. Så vad kommer det? Och folk bara, se upp! Och jag bara, va? Och sen bara, splashar det ner massor av bågeskit. Och det verkar såhär bara, jag gör upp på livet. Jag gör upp. Jag vill inte bli nerbajsat av en fågel, men det blev jag. Så, alltså ser ni vilket ljus de har skaffat här. Jag vet inte om ni har märkt innan, men så mycket bättre selfie-light här inne. Men det är så här, klockan är sent eller sent och sen klockan är bara 21, men jag känner så här. Jag avslutar vloggen nu. Jag ska tvätta ansiktet. Sitter vid datorn och så sitter vi. Så var det så att puss och kram. Tack för att ni följde. Glöm till att kommentera.